Ska vi fortsätta? Skriva och förenkla uttryck. Uttryck är ett sätt för att beskriva någon allmän betydelse. Om du ska inte precisera att den här är så här mycket. Då tänker man på uttryck då. Ser ni här nu att vi har, de har använt A för Osman. Det säger Karin är 3 år äldre än Osman. När Osman är 10 år är Karin 13 år. Man, ja, då ser man här, som ni ser här, Osman har skrivit A. Oftast med mina elever så skriver jag O för Osman. Och sen K för Karin då. Så jag skulle ha sagt Osmans, lika med Osmans år, ålder, ålder. Och här är Karins ålder. Ålder också. Så har man, ja. Så kan man skriva på det här sättet då. Det vet inte du vad det är. Är Karin. Hur gammal är Osman? Förrän du har räknat Karins. Det står här. När Osman är A år är Karin A plus 3 år. Det här också. När Osman är 10 år är Karin 13 år. Så det är jätteviktigt att den stämmer hela tiden. Därför den här är sagt är 3 år äldre än Osman. Äldre betyder positiv eller plus, addition, större än, högre än. Det är många som man kan använda ordet plus eller addition i när man skriver uttryck då. Och den som är bra med uttryck så kan man inte addera dem eller subtrahera dem som är inte lika. Som du har här, 2 stycken A plus 1 styck A. Det här står här. Den här A där betyder samma sak som den där. Så 2 stycken A och 1 styck A plus 7. Och då när man adderar dem, det är bara den som är likadana som man kan addera. Så 2 stycken plus 1 styck, då har man 3 stycken plus 7. Vad händer med den? Det är en uttryck. Så därpå vad en A, då kan vi lösa den sen. Så till exempel jag säger A är lika med 13 till exempel. Jag kan använda det. Så har jag 3 multiplicerat med 13 plus 7. Det kan jag använda där. Alltså 39. Jag måste gå upp så att ni ser. Jag tror ni kommer upp. Det ser 39 plus 7. Alltså 3 multiplicerar A. Om jag säger att A är lika med 13. Kan man göra också. Då har jag här. 46. Och ni har lärt er några geometriska figurer. Och omkretsen är bara runt omkring den här. Så har ni A där. Därför de är lika långa. Så det måste vara A där också. Därför de är lika långa. Så det måste vara A plus 3 där också. Mina elever gör så här. A plus A är 2A redan. Och sen det finns 2A till. Det är därför det blev 4A. Och sen vi har 3 plus 3. Det är därför det blev 6 där. Gör som ni vill. Blir man krånglat till så har vi omkretsen är lika med 2 multiplicerar med A plus 3 plus 2 multiplicerar med A. Den här kommer ni läsa senare i den här i det här kapitlet. Så jag går igenom inte just nu, men senare.